För Pågatågen har punktligheten under juli månad legat på 75% och för Öresundstågen är det 64%. Det är långt ifrån Skånetrafikens mål på 90%. Ja, det är ju inte så bra. Det är det ju inte. För man vill gärna komma fram i tid. Speciellt om man har någon som kanske väntar och så ska hämta en eller någon buss och passa eller någonting. Väldigt skrämmande. Det är rätt mycket faktiskt. Det är ju en alldeles för låg siffra givetvis. Vi har en negativ trend i punktlighetsutvecklingen för både Öresundståg och Pågatåg. Och inte minst nu juli månad är lite av ett bottennapp punktlighetsmässigt. Ja, flera gånger. Vad händer om du kommer för sent? Ja, jag får ju springa upp för till högskolan i Malmö så får jag springa dit och be om ursäkt och så vidare. Eller så får jag alltid liksom vakna kanske en timme tidigare bara för att hinna med tåget. Vad säger de på jobbet då när du kommer för sent? Alltså de förstår, jag ringde så jag du vet, jag har problem med tåget hela tiden. Det har blivit en vana kan man säga. Liksom, det är bara, när man väl kommer dit så är det bara att berätta om jag har okej, men då förstår vi. Alltså det är väl mest om man ska hinna med en buss efteråt så kan det bli jobbigt. Och att man kanske blir lite irriterad och så. Eftersatt underhåll, det varma vädret som gett solkurvor och åska är de främsta orsakerna till förseningen, uppger Skånetrafiken. Och det har varit fel även på elförsörjningen, i kontaktledningen och så. Så att det har varit mycket brus, mycket små störningar som har gjort att tågen har blivit opunktliga. Därtill kommer då att det finns ett antal större banarbeten som också gör att marginalerna att ta igen förseningar minskar. Det måste ju gå att fixa på något vis. På vintern är det ju snön. Så det är ju alltid någonting att skylla på. Ja, vad känner du? Skyller de ifrån sig? Det finns ju så många andra länder som bedriver tågtrafik och som inte har några förseningar överhuvudtaget. Så det är jättedåligt det här att man inte kan klara av det. Vi har ju då tagit initiativ till särskilda uppföljningsmöten tillsammans med Trafikverket och våra trafikoperatörer. Varje fredag så går vi igenom närmast föregående vecka och tittar på vad som har hänt. Drar lärdomar av de händelser som har varit, följer statistiken för den gångna veckan och så, och initierar olika typer av åtgärder.